On se remet. Jag är nöjd med den goda tillväxten i kvartalet, men framförallt med den höga organiska tillväxten på 13%. Vi ökar vår totala omsättning med 26%. Aktiviteten på service är fortsatt god och växte med 30%. Vi har återigen en orderstock på rekordnivå. Vi rapporterar en marginal som är stabil trots att vi har stora kostnader när vi satsar på de nya affärsområdena, nya digitala verktyg och en modernisering av vår IT-plattform. Inom hållbarhet kan vi notera att arbetsskador har minskat med glädjande 20% under kvartalet och vår konvertering av fordonspark fortsätter. Bara i år har vi beställt hela 947 stycken elfordon. Vi har i kvartalet också bildat en ny division, Growth Segment, där vi samlar Technical, FM, Automation och Energy Management. Detta för att vi ska ta nästa steg i att stärka vårt kunderbjudande. Omvärldsfaktorer gör marknaden framöver mer svårbedömd än vanligt, men de höga energipriserna kommer sannolikt att vara till vår fördel genom att de skyndar på den gröna omställningen och beslut om energieffektiviseringar i fastigheter. Slutligen, Bravidas decentraliserade affärsmodell möjliggör att vi snabbt kan anpassa och resursplanera. Jag känner mig därför trygg inför kommande kvartal då vi har en stabil efterfrågan och en stark orderstock. Och som vanligt så hittar du hela rapporten på bravida.se.